Ja, gumman, lugn. Så. Lupp. Lupp. Här. Sök. Kan du zooma? Det blir så dålig kvalitet. Ja! Skrattar! Här kom det! Ja! Linda kom! Vad så bra! Hela vägen! Oj! Jag kom där! Jag kom! Skrattis! Åh, vad duktig du är! Kom till matte! Jag kom där! Jag kom där! Jag är bra! Du är duktig tjej! Lo! Loss! Så. Loss! Så. Bra! Där, duktig Bobbe! Ja, du är duktig tjej! Ska vi ta en för att ta kort då?